Men resande folks kultur, det är ju det att jag kan komma köra på in i en stad och ut och leta arbete. Då kan jag på ett hus se en resande som står där, då stannar jag och går in och pratar med honom. Det är vår kultur, man talar med varandra när man träffar varandra. Jag kan inte förklara detta här, för det är någonting som man ser det på honom, att han är resande, som står och jobbar där. Man känner det på sig att han är resande, då går man fram och frågar honom. Men är det ansiktsdrag eller är det klädsel eller det är inget det? Sättet att röra sig på. Mm. Kan du beskriva det sättet att röra sig på? Eller hans gester och sånt när han jobbar och hur han beter sig och så. Då ser man att det är resande. Mm. Och sen har du alltså en viss känsla som säger att den där, du har en viss gemenskap som du... Du känner någon form av samhörighet. Ja? Mm. Men jag kan inte förklara det, alltså, du vet bara att den personen är resande. Och det här hjulet som du har tatuerat där, är det inte också någon slags ett sätt för andra att känna igen dig som resande? Ja, alltså nu är jag lite som så att jag gjorde det för min far hade det. Han visade upp på ett dolt sätt att han är stolt över den han är. Mm. Så för en vanlig svensk så ser det ut som ett vanligt hjul. Mm. Men för en resande... Så ser de direkt att det är resande hjulet. Men det är inte vanligt att man har den tatueringen, är du och din pappa eller? Det är jag, min far och Ulf Lindgren som har det. Ja, det finns faktiskt flera som har det. De har ringar med samma hjul i och alltihopa som romarnas hjul. Och det kom fram någon gång på 70-talet. Det är ju någonting som inte jag har. Det var ju så förr i tiden att man skulle inte utmärka sig på något vis. Och när du var ute och sälja och hållit på så kunde du bli tagit ut av polisen och så hade du ett särskilt kännetecken som tatueringar och sådana grejer så var det mycket lättare att lokalisera folk och veta vad det var för folk. Mm. Så därför så var det ju tabu för i tiden att göra, hålla på med tatueringar och grejer. Sen håller vi faktiskt här i staden en krog som heter Lottas krog. Och på den krogen och alla var uppe där. Der skrev alle resende på borddisken. Ritter på borddisken, altså med nøkkel eller spik eller hvad de nu har. Så skrev de hilsningsfraser på romerne på den her borddisken. Og den borddisken var uforændret i, ja, endda til hun solgte den i alle fald, så det har været uforændret i et 10-12 år. Den ja, det går inte för den har slipet ned och målat om och grejer, så det finns inte idag. Ja. Och det var synd för det var enklare att bara sätta en blåskriva på den och så behålla den som den var. Ja. Ja. Men det är sådana minnen som kommer alltså när man som liksom sitter och tänker på det. En annan rolig episod kan jag berätta om, att vi har det här i Helsingborg, där hade vi faktiskt ett fotbollslag med. Mm-hmm. Som de ville kalla Tvättarnas IF, men det fick de inte. Utan de kallade det diverse laget istället. Och de var faktiskt rätt så bra, så de var ju uppe till och med i division 6 och spela. Och det var alltså både Brolin och Stolz och Norén och vad det heter, Gustafsson och Karlsson och vad det heter allihopa, Lindberg, som var med i det fotbollslaget. Det var före min tid här i staden. Detta här, det måste ha varit på 50-talet någon gång, slutet 50-talet. Jag kom först hit till stan 63, så att det var för min tid. Kan man hitta en bild på laget? Du har inte en bild på dem? Jag har en bild på laget, ja. Det har jag. Jag vet faktiskt inte riktigt till hur gammal jag var. Men jag kommer ihåg allt som hände där som om det vore igår. Vad hände? Alltså då var det mer en liten sammanställning för resande och då var det rätt många olika som var där. Och då var det, man grillade, man drack gott, man dansade och jag stod där, jag vet inte om jag var yngst, men jag stod där och bara kände mig liksom, aha, vad gör jag nu? Så jag satt ju bara och lyssnade på alltihopa och då träffade jag även farmor och farfar och några andra. Så att... Jag kan ändra på det sätt som säger, jag känner inte till kulturen så mycket. Det är lite därför jag lyssnar extra ihört när farfar berättar om kulturen, för att jag vill gärna lära mig mer av det. För att jag vet inte fick reda på vad resande var
tappade var för någonting förrän då vi 13-14 år sedan, 15 möjligtvis. Lite illa. Jag kan inte knappt språket idag heller, men jag kan ju förstå det någorlunda så kanske använda ett par ord här och där, men kan inte det flyta det med folk så vi ska lära mig det en dag. De sätter ju någon form av en glamourstämpel på resande folket. Att det är så vackert att sitta i skogskanten där och sitta med sitt dragspel och spela, eller de andra sitter runt stockelden och lyssnar och de grillar lite korv, men de hade ju ingen korv att grilla, va? För de var ju fattiga. Och så där, de sätter en glamourstämpel på det. Det hände ju mycket förr i tiden. Många kom ju upp och bråkade med varandra för det att de går in på varandras revir, va? Där de är ute och säljer. Eller jag brukar jobba där, där ska du inte gå in och göra detta. Då brukar det bli mycket bråk om det. Då är det ju det att det blir det hetlevrat på med slagsmål och kanske någon kniv och sådana grejer. Det är ju sörjligt när sådant händer. Va? Men ungdomarna förstår inte det. Det var ju spännande detta här. Jag tror de använder en kniv på varandra. Va? Här slår de varandra. Va? Alltså, och de håller på fortfarande vid det här ungdomarna. De har hört någon gammel som har sagt så och så och så och så. Och drar det med sig fram. Saker och ting som hände för 200 år sedan. Och känner så stolt över det som hände för 200 år sedan. Jag kan inte ens se det här någonting med saker att göra. Är det svårt? Ja, det är skillnaden eller yngre. Även om man överdriver och romantiserar och rusar iväg så har den funktion för dem. Ja, den har den funktionen att de idag är de inte så rätta för att gå ut och säga jag är resande. Och här har ni, man kan inte acceptera mig så får ni låta bli. Så enkelt är det bara. De har blivit mer öppna idag. Alltså för 15 år sedan har inte jag gått ut och sagt att jag har resan. Det har jag inte gjort. Jag har hållit mig för mig själv. Har du själv gjort några misstolkningar och så som du kommer ihåg som du sedan har rättat till? Eller om du kommer ihåg sådär? Faktiskt inte. Jag är väl lite som så nu också när det gäller resande kulturen att jag gör ingenting om inte jag vet 100% av det som gäller. Så det är så jag är nu med detta. Oskar? Ja? Kan du komma lite? Nej, jag tänkte precis som Oskar. För när du var borta så frågade jag Oskar en sån här mer personlig fråga. Jag zoomar in på den. Kan jag göra det på dig nu också? Som är... Men nu direkt konkret så säger jag varför jag gjorde det och varför jag inte gjorde det. Det kan jag faktiskt inte svara på. Det var bara sånt kom hos sig själv helt och hållet. Ja, men någonting har ändrats då, antingen inom dig eller i omvärlden då? Jag har ju växt upp med den här kulturen hela tiden, sen jag var barnsben. Men jag har aldrig blivit utsatt för diskriminering förrän jag kom hit till Sverige. Då kom diskrimineringen på 60-talet när jag kom hit till Sverige. Men jag trodde ju allting var okej i Sverige, eller som det var i Danmark ju. Men det var det ju faktiskt inte. Och då började mina barn började gå i skolan där på slutet av 60-talet. Då slutade vi helt och hållet med romerna. Vi fick överhuvudtaget allting som heter resande, det existerade inte då. Vi försökte att smälta in i samhället så mycket man kunde. Och det var ju både på gott och ont ju. Och det gjorde det onda, det var ju det vi förlorade vårt språk, vi förlorade vår kultur. Och sen så förlorade det faktiskt dig själv med. Man skulle kanske ha ställt upp lite hårdare emot folk när man började bli diskriminerad istället. Men det var ju det att när du ställt upp för någon gång när du blev diskriminerad, om du gick hem när det började bli slagsmål och grejer, då blev det du som åkte dit för det, du var alltid den andra. Det var alltså du som fick tag snälla ner. Och då är det inte så himla roligt. Och det var ju också mycket orsaken till att man lade lukt på. Jag fick ju göra som så, jag kallade ihop alla mina barnbarn här. Och så berättade jag om vad resande var för någonting. Att det resande folk i den vilken bestod ut av. Och jag gjorde ett kurser med dem i romerne, så de kunde lære sig lite resande romerne. Og sen fick de ju fortsätta att studera sedan. De tyckte ju det var bra ju. Som alla andra ungdomar gör, det var häftigt och det är kul och det och så där va. Men sen, det gjorde jag ju först efter jag liksom hade erkänt själv att okej, alltså jag förstod vad jag är.
Men så fungerar det i alla fall. Barnen först. Sen kommer vi andra igen på honom. Vi slutar helt och hållet att prata om man är på 60-talet, va? När vår barn var små när de började skolan och sånt. För inte att vi skulle bli utsatta för den här förföljelsen. Hans far var mycket utsatt för det, så jag fick åka runt på skolan när han fick byta skola. Ja, och här har du faktiskt en bolinare. En vad? En bolinare? En bolinare, det är Elgott Karlsson. Alltså Elgott Karlsson? Elgott Karlsson som har ätit den. Nu ska jag ha en annan bolinare med. Ja, det är svårt att se vad det står där. Nu har du inte sin pappa där ute på bänken sen. Jo, där har du också en bolinare. Mm-hmm. Vad heter den namn? Johan Norén. Så att de två är släkt med varandra. Det blir bara spritt ändå för vinden helt och hållet. Ja. Ja. Det är ju det som är problemet. Men då vill inte vi ta dem. Men sen är det ju det som är roligt. Det är historien bakom. Ja. Men föremålet blir ändå liksom en anledning att tänka på historien eller en anledning att berätta den. Ja, visst. Så man behöver ju båda.